Oj, det är bättre att boja till julafton. Här var en av de Mario, annars livet som vanligt. Julafton är stuttlig, men julafton kvönder är hon ägg. Julafton kvönder Elmar, kom och lusta ett mer. Kjort vid hörde vamlast av att äta bom och dundelär. Föringar där kvönder Elmar, där kan gera omkron maj. Flester tar bäst er och stottlejer som ein. Det är gott att glädja sig till varsle länge om jag dig vår och allt hög. Ja, så vär är stottlet jag.